Då lämnar vi New York för vidare transport till Florida, Miami. Det är inte så jättetid imorgon faktiskt. Vad är klockan, någon som vet? Klockan är... Halv nio. Ja, ni är på väg mot flygplatsen. Marcus sitter fram. Ja. Bara Lincoln. Nu har vi Lincoln idag. Ja, vi åker bara Lincoln. Vi återkommer från flygplatsen helt enkelt. Det har varit en jobbig resdag idag. Väldigt segt faktiskt. Vi stod väl en halvtimme och väntade på någon startbana för någon plan som vi skulle lyfta med. Och när vi väl landade här så... då fick vi inte köra fram till gaten där. Då skulle vi vänta oss med det. Men! Nu är vi här. Miami. Och står och väntar på bagaget faktiskt. Vilket vi hoppas ska dyka upp alldeles strax. Sen är det mot hotellet. Miami International Airport. Welcome. Marcus, vad säger du om det här? Semestern kan börja! Jag tänkte så här, vet ni vilket hav ni badar i? Hav? Ja. Nästa vecka, då är det mexikanska kusten. Vad är svaret? Nej, Atlanten. Michelle? Ja. Vilket hav? Atlanten. Få kolla så att västarna ser ut. Marcus, vad gissar du på? Atlanten. Hur bra har vi det? Det är jättebra hav. Hur bra har vi det? Jättebra. Ja, jättebra. Fantastiskt. Miami Beach 2013. Michelle, flygresan, den var kort och lite skuppig. Var den kort? Ja, den var inte jättelång. Det var det segaste jag varit med om på länge. Ja, men den var inte lång i den bemärkelsen att vi åkte 8 timmar. Alltså det är längre Arlanda New York. Ja. Precis. Ja, men det var skumpig, väldigt skumpig. Vi stod en halvtimme först innan de kunde lyfta. Sen var det en halvtimme innan vi kunde köra fram till gaten när vi hade landat. Ja, de körde för fort. De har fortkörningsböter på den där, tror jag. Fast andra sidan så skulle det ta 3 timmar och tog bara 2 timmar. Så det de fick fortkörningsböter. Det tog 2:20. Ja, men alltså enligt min biljett så skulle det ta 3:10. Är det... Det är inte varmt. Vegas baby party utan det är Miami Beach. Miami Beach. Ja. Miami party baby. Miami party. Vad säger vi om vattnet idag? Ja, det var över 25-28. Så jag måste säga, det var ju badbart. Ja, när till och med du badar. Ja. Vad säger ni själva? Jo, det var jätteskönt. Pappa och jag var Marcus fram. Ska vi gå vidare då? Vi är på väg till... vi måste dressa upp oss. Vi ska få middag. Kubansk restaurang. Har aldrig varit på det förut. Eller så har jag det, men... lite häftigt ska det bli. Ja, nu har vi ätit mat. Var det gott, pappa? Jättegott. Det var första gången jag åt kubansk på en kubansk restaurang. Vi fick en jättegod riktning. Med goda soffan och så vidare. Nu ska vi ner till Miami. Där.
naturligtvis. Och tatuerat lite. Vad fick du att dricka då? Det ser ut som... Ja, det var en hemkört och cola. Ser ni vad folk det är här nu? Ser ut som hemkört och cola.